Hej och välkommen till Hank's True Barbecue. Idag tänkte jag visa hur man gör en snabb och enkel barbecuesås. För det händer ju ganska ofta, eller mig ibland, att jag tror att jag har barbecuesås i kylen. Sen har man inte det, gästerna ska strax komma eller revbenen ska penslas. Och vad gör man? Jo, det går bra att blanda ihop en enkel sås på en minut eller två. Så jag tänkte visa hur vi gör så man kan rädda situationen. Den funkar bra till det mesta, den är ganska neutral men ändå med bra karaktär. Och vill man göra den hetare kan man göra det. Vill man ha i rökvätska kan man göra det, men jag brukar förlita mig på att jag får så mycket röksmak från grillen i alla fall. Men har du bara de här ingredienserna hemma så ska jag visa hur man gör. Så, då tar vi ketchup först. En deciliter ketchup ska vi ha. Det kan man säga basen för såsen. Det är ju tur att jag hade precis en deciliter också. Normalt när man kokar en egen så brukar jag använda passerade tomater och blanda ihop massa annat kul. Men nu kör vi ketchup och det funkar jättebra. Sen tar vi sirap och då har vi valt mörk brödsirap för den har rätt mycket mer karaktär förutom den rena sötman som den bidrar med. När det gäller sirapen så tar vi 1,5 matsked. Sen tar vi senap. Nu har jag stark och grovkornig för jag gillar den. Man kan ju ta en annan om man vill ha det också. Tänk bara på att om man väljer Dijon-senap så är den lite starkare i karaktären. Så prova jag fram och se vilket som passar bäst. Så, och sen så tar jag lite balsamvinäger. Det ger ju lite syra och också en gnutta sötma. Vi tar en matsked av den också. Och sist får vi ha lite sälta med så då tar jag vanlig soja. En tesked blir rätt bra. Vill man ha lite saltare så kan man hälla salt i direkt eller ha mer soja. Så rör vi det här försiktigt. Sen kommer det att få precis lagom brun barbecuesåsfärg vilket är trevligt. Och bra behaglig smak och sötma och sälta. Som jag sa innan så kan man ha i rökvätska om man vill, men jag brukar inte ha det just för att den tillsätter jag när jag grillar istället. Men det är en smaksak så det går bra att blanda vilket som. Så vi bara röra lite grann för att blanda ut senapen och framförallt sirapen som är lite tjock. Men det trevliga med att den redan är flytande är att den blandar ihop sig ganska väl med resten av såserna så man behöver inte koka den. Så genom att bara slänga ihop de här ingredienserna så får man en barbecuesås på bara ett par minuter. Och vill man så kan man göra större mängden här passar bra till 2-3 personer eller om man har 2-3 revbensspjäll som man ska pensla så mängden är precis lagom. Och den håller sig flera veckor i kylen. Och det går alldeles utmärkt att skala upp bäst man vill om man behöver större mängder. Men krångligare än så är det inte. Och gör en egen sås så kul att ni kollade. Thank you.